Okej, då ska ni vara varmt välkomna till den här, kan vi kalla det för en spelkanal? Det här är ju en parallell kanal till min matkanal Matgeek. Och tanken är ju egentligen att jag ska kunna motivera varför jag spelar en massa spel på arbetstid. Men också därför att jag har fått jättemycket liksom förfrågningar från folk som tycker också, att, som precis som jag, att det är kul att spela. Som säger att du borde lägga upp lite mer spelfilmer. Och jag kan inte riktigt lägga det på matkanalen, jag vill inte blanda ihop det där. Så då kör vi liksom två varianter. Och först ut, ni får jättegärna kommentera också, vad kan jag göra bättre? Herregud, jag har aldrig gjort sånt här tidigare. Jag kör med en Elgato för att samla in allt från min PlayStation 4. Det blir mest PlayStation 4-spelande. Och ljudet får ni leva med. Jag tycker att det funkar, men det kan ju alltid göras bättre. Men i alla fall, först ut, Phantom Pain, den femte delen, kan man säga så. Det finns ju en massa subdelar och sånt där, men Metal Gear Solid 5. Och jag har varit så sjukt pepp på det här. Jag tycker att vi stänger av Trials Fusion som jag hade och testade lite med. Och drar igång det här omedelbart. Så, ja, det, fattar ni peppen? Äntligen! Mayday! Mayday! Controls unresponsive. Tower, do you read? Shit. Comms are down. His friend, which came as some surprise. I spoke into his eyes. I thought you'd die alone a long, long time. Men alltså, vänta nu här. Ah, snyggt intro. Jag styr alltså. Nej, vad snyggt. Åh, det är såna här små subtila grejer som egentligen är helt värdelösa, men som ändå gör det här så sjukt fett, hela den här serien. Vi ska se. Det går inte att göra så mycket mer. Det här är mer som ett skönt, enkelt intro. Presentera Kiefer Sutherland och de andra skådespelarna.
Det är så väldigt mycket japanskt också med så här toksexualiserade sjuksköterskor och jag vet inte. Jag kan tycka att det känns så där, men så här har ju alltid varit liksom. Kväxämme. Sällan ett bra tecken. V has come to. V has come to. Åh, jag älskar ju brittisk engelska också. Det är så sjukt mycket så här, inte bara Bond utan också så klinisk på något vis. Åh, det är så sjukt snyggt. Här ska det bli sjukt spännande. Jag gillar också hela gränssnittet och jag gillar ljudeffekterna utav menyvalen. Jag tycker allting liksom har samma klang. Och jag ska inte prata sönder introt. Akuizume! Can you hear me? Are you having difficulty speaking? Can you move your head? Just nej, jag kan inte det. Nod if you can hear me. Look up, please. Very good. How do you feel now? Can you speak? What is your name? When were you born? Can you recall? Good. Now then. Please try to relax. There is plenty of time. I need to tell you something. Please listen and try not to panic. You've been in a coma for quite some time. Yes, yes, I know. You would like to know how long. I'm afraid it's been 9 years. Damn it! Nosokoma! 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 Nurse! Calm down. Calm down. Try not to panic. Uriseme. Try not to panic. You'll be all right. How do you feel? I have stated that the reason for the crash was an as yet inexplicable fire in mid-flight. The search has ended with a confirmed death toll of 94 and another 30. It's been 1 week since you came to. Now, let's try getting you out of that bed. Appears to have been the withdrawal of Nurse. And sources suggest this may be part of a cover-up. Don't worry. You've lost some strength, but we've been maintaining your muscle mass through massages, CPM therapy, and EMS. Now, I need to explain something to you, but you mustn't be alarmed. They noted their own citizens were among. 9 years ago, you were injured in an explosion. Upon examination,
we discovered 108 foreign bodies embedded within you. In addition to shrapnel, we also found fragments of human bone and human teeth. Most of it was removed, but some of the fragments still remain. They are located near your heart and in your skull. Look at this. The fragments are lodged deep within your cerebral cortex. We couldn't give you an MRI, the metal, you see. But even if we were to extract it, you would most likely suffer a brain hemorrhage. Mental and physical impairment are unavoidable. However, your current status is not life-threatening. One more thing. This X-ray is on your upper body. You better look now. Best to understand your situation sooner than later. I know it's difficult, but please look down. It's best to see with your own eyes. Be brave. Nosokoma, Grigor! Try to calm down! Calm down! Please! Calm down! It's gonna be okay! Yes, yes! Calm down! Yes. Yes. Man måste ju ifrågasätta läkeköttet lite om man efter 9 år fortfarande måste ha bandage. Men... Κάποιος ήδη γνωρίζει ότι έχει ξυπνήσει. Και αν τρέχει μεγάλο κενό, πρέπει να ενεργήσουμε άμεσα. Προετοιμάστε το μια εγχείρηση. Το πιστεύω. It's true. There are those who wish you would never woken up. You should be dead, but you are not. The wheels are in motion. Your enemies are everywhere. We must alter your appearance immediately. Otherwise, I fear you won't leave this place alive. It's a wide open world up there, so there's something we need to take care of first. I'm going to change your appearance. We have no other choice. What you look like, however, och tack så jättemycket för att ni rakade mitt skägg och tog hand om... Här är ju en sån här klassisk grej. Jag kan ju aldrig välja någon som ser allt för farlig ut. Eller... Det här är liksom... Jag skulle... Det här funkar bara inte liksom. Jag... Eller det här. Tja, hej fängelsekunden. Eller för all del... Nej. Men typ... Varför inte? Alla dessa val. Klassisk grej. Vill du se ut som ett Oklahoma psyko, precis väg att spränga någonting, se ut så här. Vill du smita, komma undan lite, vill du smälta in hyfsat, se ut så här. Jag vet inte vad det här ska tjäna till i själva spelet, men jag kan liksom inte låta bli och titta. Han ser ut som en galning direkt med ögonbrynen. Ser ut som en alv. Ser ut som en galning. Ser ut som att han går för mycket på klubb. Inga ögonbryn. Freak. Helt normalt. Sådär. Jag har lite för mycket att göra för att pyssla honom ordentligt. Men i alla fall ingen unibrow. Fair enough. Ansiktsbehåring. Jag är inte Wolverine. Herregud, nej. Absolut inte. Nej. Preussist renrakad. Mycket bättre. Tack för det. Ser ni skillnaden? Det är bara ögonfransarna det skiljer åt. Gud, jag skulle kunna hålla på med det hela dagen. Nej, vi ska ha så här. Det känns bra. Jag ser ingen skillnad. Nej, det är om upptäckt. Freak.
Men vänta nu, nu kan vi ju välja. Röda, nej, nej, nej. Gröna, nej. Ja, vi kör blå. Och herregud, jag håller på att fixa hans näsa. Släpp det. Man ska inte förringa den här grejen. Du ska ju leva med den här personen nu i en evighet. Det är ju klart att han duger precis som han är när vi träffades. Men man kan också tycka att det är lite fint att få hålla på och göra om. Alltså det roliga är att jag kommer ihåg de här första spelen man kunde så här förändra folks utseende. Det var ju typ ändra ögonfärg. Nu kan du ju ändra, alltså ja, du kan ju ändra allt. Men titta också på upplösningen i ansiktet. Kolla på skäggstubben. Alltså det är helt sjukt, du ser ju varenda liten por. Är det där jag? Nej, är det så där jag skulle vilja se ut? Ja. Okej. Okay. Jag har typ blivit kär i save-ikonen. Okej, okay, det är viss skillnad. Very good. Now let's remove these bandages. Your face has healed nicely. To tell you the truth, these bandages were more for your protection, to hide you from those who want you dead. As of today, your name is Ahab. Forget everything. Oh. Your name, your past. This is you, as you've lived until this day. Tomorrow, it becomes your phantom. Shit. Jag kan inte göra någonting. Not yet. The patient in the next bed saw my face. Of course, consider it done. Oops. Okay, have time to go. What happened to the woman? The woman?
We gave her a life. She took the short way down. Who are you? Who am I? You're talking to yourself. Been watching over you for 9 years. You can call me Ishmael. What the hell is going on? Well, the good news is, you're in the land of the living. Bad news? Oh, what wants you dead. On your feet, soldier. The whole place is coming down. Need a little pick-me-up? Okay. Here. Nothing like a little digoxin to get you back in the game. Come on! Get over here. Jag vet inte om jag som suger på det här, att jag egentligen borde ställa mig upp på något sätt. Men alltså, det är så sjukt snyggt. Ljuden är helt galna. Det bygger sån atmosfär. Man blir helt... Åh! Okej, upp! Upp med dig nu då! Jag är rädd för att jag... Jag känner hans frustration över att inte komma upp. Det är nog helt otroligt. Okej. Jag försökte krypa åt andra hållet och hjälpa stolarna, men det gick inte. Ja, vi kryper på. Alltså, titta bara de här sjukhusrockarna. Alltså, åh, det är så snyggt. I vanliga fall är jag inte mycket för smygarspel. Jag har inte tålamodet riktigt. Jag tycker ibland att det känns så alldeles för orealistiska. Men hela den här serien är ju magisk. Nu då? Nej. Så. Det här är jag som gör. Upp. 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 Åh gud, jag vill... Vänta. Den här är ju fortfarande liksom fel håll. Här kommer jag inte upp. Ja, det är ju bevisligen. We better take the elevator. Alltså. För att inte hålla de här avsnitten alldeles för långa så bryter vi nu.
Och jag är snart tillbaka med del 2 och förhoppningsvis tar vi oss ut ur det här infernot som har ju börjat helt magiskt bra. Det var ju nog... Ah, jag har gåshud. Jag har på riktigt gåshud.